Nu ska vi visa hur du lägger vårt Plannja trendtak 475 och 275. Ett bra tips är att titta igenom hela filmen innan du startar med din montering. Med leveransen av ditt Plannja trend medföljer tre olika typer av monteringsskruv. Först 4,8x20 med gummipackning som vi kallar för 20 mm skruv i denna monteringsfilm för att göra det enkelt. Sedan 4,2x25 utan gummipackning som vi kallar för 25 mm skruv. Och slutligen 4,8x35mm med gummipackning som vi benämner 35mm skruv. Plannja trend finns med eller utan omvik över takfotsbeslaget. I denna film visar vi hur man monterar Plannja trend med omvik som är det vanligaste. Ska du ha hängrännor på ditt tak är det bra att montera rännkrokarna innan du startar monteringen av taket. Hur du monterar regnkrokar ser du i filmen Takavvattning. Vi börjar monteringen av Plannja trend med takfotsbeslaget. Börja med att lägga en remsa underlagstäckning längs hela takfoten, förslagsvis Plannja Antikon Coverall. Dra av skyddsfoliet. Montera därefter takfotsbeslaget. Fäst beslaget med 25 mm skruvarna i underlaget på CC 500 mm. Skruva i mitten av plåten. Om du måste skarva takfotbeslagen, skjuts beslagen ihop på det här sättet. Lägg sedan underlagspapp över takfotbeslaget och vidare upp på hela taket. Tänk på att pappen ska täcka takfotbeslagets skruvar. Nu är det dags att starta monteringen av plåtarna. Plannja trend läggs alltid från höger till vänster. Lägg första plåten på plats. Plåtens omvik över takfotsbeslaget och skjut plåten uppåt. Viktigt att plåten ligger 90 grader mot takfotsbeslaget. Felmarginaler upp till 30 mm mellan plåten och gaveln döljs senare av gavelbeslagen. Fäst sedan plåten med 25 mm skruvarna. Skruva i mitten på de förfalsade hålen. Starta nere vid takfoten och arbeta dig upp mot nock med CC 300 mm. Tänk på att inte dra skruvarna för hårt. Plåten expanderar lite vid varma sommardagar. Sedan fäster du plåten mot gaveln i profilbotten med synliga 35 mm skruv, också dessa med CC 300 mm, hela vägen upp till nock. Nu är det bara att lägga plåt hela vägen bort till andra gaveln. Klicka i plåten med ett enkelt handtryck efter att du hakat i takfotsbeslaget. Börja från takfoten och gå uppåt mot taknock. Om ditt tak lutar mindre än 14 grader, lägg då en sträng fogmassa, förslagsvis Plannja SPS i sidöverlappet, innan du klickar fast plåten. Om plåten mot den vänstra gaveln måste kapas, ska plåten avslutas med ett uppvik om cirka 30 mm. Fäst plåten med 35 mm skruv med CC 300 mm. Nu är det dags att montera gavelbeslagen. Gavelbeslaget läggs över plåtens kant och döljer då skruvskallar i plåten. Gavelbeslaget skruvas med 35 mm skruvarna genom gavelbeslaget och sedan in i vindskivan. Börja med att fästa gavelbeslaget längst ner mot takfoten. Montera först gavelbeslagets ändlock och skruva sedan igenom gavelbeslaget och ändlocket med en 35 mm skruv ner i vindskivan. Om gavelbeslagen måste skarvas klipper du bort hörnet och 100 mm på varje sida om plåten på detta sätt. Sedan skjuter du ihop beslagen med minst 100 mm överlappning. Ska du montera beslaget över nock, exempelvis om du har ett sadeltak, starta då med att lägga gavelbeslaget på ena sidan och spara cirka 60 mm upp till nock. Sedan lägger du gavelbeslaget på andra sidan och låter beslaget gå över nocken med cirka 200 mm. Klipp sedan ett lodrätt spår i nockbeslagets ytterkant och en triangel i beslagets innerkant.
Vik därefter ner plåten och fäst den i vindskivan med 35 mm skruvar. Skarven döljs senare av nockbeslaget. Har du ett redan förbockat gavelbeslag för nock lämnar du 60 mm på båda sidorna för att sedan montera beslaget på samma sätt men utan att klippa i plåten. Nu är gavelbeslagen klara. Nu är det dags att trycka in klickfalsarnas ändlock. Detta gör det enkelt med en gummiklubba eller med tummen. Nu har du ett snyggt avslut ner mot takfoten. Nu är det dags att montera nockbeslagen. Du startar med att montera nockstöden för nockbeslagen. Nockstöden är alltid svarta oavsett vilken färg du har på takplåten. De kommer inte synas efter monteringen. Mätt upp vart nockplåten slutar med ett snöre. Markera sedan 20 mm innanför linjen mot nock. Där ska nockstöden placeras. Nockplåten ska täcka hela nockstödet plus 20 mm. Applicera en sträng fogmassa, förslagsvis Planja SPS på nockstödets undersida och fäst den sedan enligt markeringen. Nockstöden närmst gavlarna måste anpassas mot gavelbeslagen. Detta justerar du enkelt med en plåtsax. Fäst därefter nockstöden med två stycken 35 mm skruvar igenom nockstöden och takplåten. Vik sedan upp profilbotten 25 mm hela vägen längs taknocken med en fallstång. Om taklutningen är mindre än 14 grader, montera då ett universalt tätningsband ovanför nockstödet. Nu är det dags att montera nockbeslaget. Lägg nockbeslaget på plats. Monteringen är likartad oavsett om du har ett sadeltak eller ett pulpettak. Fäst nockbeslaget i nockstöden med två stycken 20 mm skruvar per nockstöd. Om du lägger Planja Trend 275 räcker det med en skruv. Måste du skarva nockbeslaget läggs beslagen om lott med 200 mm. Nu är ditt Planja Trend-tak klart. Om du ska montera Planja Trend med ventilationsbeslag eller vinkelränna så finns dessa monteringsfilmer separat. Lycka till!